En doft av... död. Man säger att skolan ska lära för livet. Ingen talar om döden. Utom jag. Jag säger... döden finns där ute, små barn. Vi möter den varje dag. På tv. I radio. I biologisalen. På tennisbanan. Oh no! Mr. Team Vampire Cannibals! Away your evil beast! Oh Marcus, I love you. I know. Let me kiss you. Oh Marcus. Oh Marcus. Oh Marcus. Marcus. Marcus! Vi har en anatomisk expert i klassen i alla fall.